Tjena. Swedac här. Jag tror att det här är massa folk som vill dö... Oj! Var fan kom du ifrån? Massa folk som vill döda mig. Så ovanligt i det här spelet. Varför vet... jag? Oh, jävlar, vad var det? En jävla oska. Okej, okay, alltså jag vågar inte gå fram för att... Oh, satan. Alltså... Alltså står det en zombie och jävla fruntim och jag tycker inte om dig där. Och där står en soldat där. Egentligen borde jag kanske skaffa ett lite bättre skjutvapen. Wow! Oh jävla. Fan vad det är mycket ljud nu. Så jag räddar dig. Nu dödar jag dig. Jag tror att jag hör en jävla hund någonstans. Åh, oh, tack zombies. Ja, vad fan. Nej! Don't cry for me, Argentina. La da di da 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 dum da da dum. Jag vet inte om jag skitsamma. Om jag kanske skjuter på... Det låter som det är någon som skjuter efter mig. Är det såna som kastar något konstigt? Eller vad är det? Hela staden är... Ja, men det hade väl varit lite typiskt om de inte hade förstört hela staden. Jag vet inte varför man kan gå bak. Jag vet inte vart jag ska. Eller någonting. Jag hatar någon som brinner för att... om det är någon som sätter fyr på mig så är det inte någonting jag kan göra, utan det var precis att dö då. De här går som ingenting har hänt. The gene pool is stuck and I am the minister of glory. Ja. Lien är helt underbar, men ja, jag vet inte hur effektiv den är. Kan man hitta liv någonstans? En massa pistol och skit. Yes. I feel better already. Fullt liv. Fattar ni, jag har fullt liv. Det är första gången i det här jävla spelet jag har fullt liv. I'm going to put you out of your misery. Så. Säg tack, Swedac. Vad springer du här för? Fuck. Här försökte jag hoppa över innan för att det var någonting, så jag, men... Okej, jag har inte fullt liv längre. Jag har ingen aning vart jag ska. Det måste vara hitåt. Handsvett får jag det här jävla spelet för att... Man får koncentrera sig. Jag har gått om ammunition för att jag var tvungen att plocka fram lite extra. På en bana som... Jag vet, alltså seriöst vet jag inte hur många gånger jag försökte och jag klarade inte käften på det. Du är irriterande. Okej, jag hör zombies någonstans här. Här, det är en zombie. Ja. Shoot brains! Alltså han var ingen zombie, nej. Men han är beväpnad. Upp, kolla här. Hell. That's the stuff. Yep. Det var sjukhuset här. Varför? Alltså det finns ingen karta på den här. Lite grann. Vad står här? Okultwap. Pickled pygmies. Yep. Kan man få en sådan? Sluta skrik för helvete. Ni är bara irriterande. Oh, där är han också. om jag... Okej, där hörde jag någon som... Här! Jag ska bara döda han för att han är... That's gonna leave a mark. Han är inte snäll. Han är elak. Där är fler sådana där. Så, vi sparar här innan vi går in för säkerhets skull. När jag blir så här helt inne i spelen så... Är det inte mycket till kommentarer jag har. Varför har jag skaffat en jävla atombomb och ska till det här stället? Jag har inte fattat den. Jag har slut på energidricka nästan. Nej! Jag
Good. Oh, fuck. Jag kommer inte ihåg om det är lördagen eller söndagen vi spelar på. Ställer han sig och bara väntar på att... Står och sparkar på henne. Okej. Åh, helvete, jag är ända här nere. Åh, fuck. Ja, nej, men vi sparar här så att vi slipper se den här jävla cutscene igen. Håll på att sätta fingrarna. Hej, beväpna dig! Så. Beväpna dig. Så, där har vi en. Vilken söt liten rosa bil. Jag vet... Oj, hundarna! Det är de värsta, de och katterna. Det är de värsta. Och min näsa kliar. Oh. Mina två värsta fiender. En kliande näsa och hundar. Oh, satan! Jag trodde inte de skulle börja springa. Varför kan jag hoppa upp här? Det vet jag inte. Här är väl ingenting. Jävla bilarm till var irriterande. Nej, inte. Inte. Åh, satan. 87 liv. Ja, det är väl okej. Please speed. Jo. Kan jag svara? Men dö då! Det här så hade jag... Oh, satan. Jag tycker inte om henne. Sluta ringa telefonen. Du får väl leva då, lilla fruntimret. Okej, den här lyser så att... Vi ska garanterat hit. Oh shit, jag tror att det kan bli riktigt jävla svårt här. Wow! Nej! Nej! Satan, eftersom det var en sån där druggy pipe sak. Spar igen. Jesus, alltså ni... Fan, vad högt ljud det blev plötsligt. Flytta er från dörren. Flytta dig från dörren. Hallå? Åh, oh, jävlar. Zombien. Okej, om jag gör så här. Och sen, där måste ligga en... Vad fan? Vilken spar är jag på? Den översta tror jag. Det vet jag inte. ja. Så är jag. Ja, visst fan! Men vad i helvete? Så. Så ja. Sluta säga piss och shit i mig. Hur fan kan man träffa dem i huvudet? Det är helt jävla omöjligt. Så, över här. Det var rätt... Stäng den då. Hur fan vill den jävla polisen? Jag var rädd att han skulle börja skjuta på mig, det är därför jag... Garanterat ingen zombie det där, va? spara igen, ja! man blir så sjukt frustrerad när man får spela om det här. Jo, satan vad... Kan jag spela musik? Nej. Bara brus, vad är det? Shotgun shells. Oh, fuck. Nej, det var inte så farligt. Jag hör en till, va? Nej. Alltså, tjejerna har samma röst som killarna. Och det är sjukt irriterande. För att jag vill inte skjuta på tjejerna. Om det går att undvika. Är det bara jag? Eller känns det som att de här börjar bli mer aggressiva? Woo! Jävla zombie. Oh, det var något som jag inte tyckte om ljudet på. Jag vet inte riktigt vad det var. Tack för att du öppnade dörren åt mig. Det var väldigt snällt av dig. Shit. Fan, är det här stolar? Sån behövde... Vad fan är det? Kan jag ta dem? Nej.
Okej, den är guldig den där dörren. Varför vet jag inte, men det är någonting. Gulddörr, det borde man haft en runt vad heter det? Man skulle haft en guldig toalettdörr för att det är där man sitter och oh shit. Och har alla sina guldstunder. Nej, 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 nej. Oh, så jag tycker det går ganska så smidigt än så länge i alla fall och springa omkring och use your rebate, you damn dirty apes. Apornas planet originalet referens. Så alltså nu går det ju faktiskt lätt. Nu känner jag mig riktigt riktigt bossig. Jag kan inte gå in här då. Nej. Jag får försöka. Och han kastar saker, den där jävla zombies. Vad fan är vi nu? Okej, nej. Okej, det värsta jag vet. Alla, okej, nu är detta inget skräckspel. Men det är att krypa i såna här jävlar. Jesus. Var inte där en sån där krypa-zombie? För att jag lyckas aldrig träffa dem i huvudet av någon konstig jävla anledning. What the fuck var det då? Så. Säkert skull. Shit. Shit. Nu är vi tysta för nu är det spännande. Vad kommer Swedak att hitta när han krälar sig? Okej, här är någon som har en shotgun i alla fall, en polis. Jag vill inte riskera att han börjar skjuta på mig, så att... Vi relaxar lite här, vi står och ser hur det går för honom. Okej, där är flera poliser. Jag hoppas att de är... Ja, men vad fan, jag hjälper ju, jag för helvete! Vad fan! Men... Jävla snutjävel. Den krypan kan jag inte klå. Hur mycket liv har jag? Woo! Nej, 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 nej. Jag måste närma dem för att det ska... Nej! Att byta vapen är bara... Men vad fan! Don't crowd, there's plenty for everyone. Byta vapen är ju bara att glömma eftersom... Där är inget mer där ute. Eftersom det tar så lång tid att hitta rätt. Jesus, vi sparar han. jag skitar i vilken save jag tar nu. Jag bara kör. Borde jag inte kunna hitta någon mat eller något sånt här inne? Där. Ja, fan vad dum jag är. Jag tog ju min sån där crackpipe. Okej. Okay. Vart är det vi ska egentligen? Är det till den här jävla bankchef-sak-jävlen igen? Åh, helvete. Du ska inte börja skjuta på mig, va? Åh, fucking helvete. Nej, åh! Jävlar! Today's the first day of the end of your lives. Det är intensivt det här, så jag förstår dem som blir helt inne i spelen och... Och typ, inte jag såg någonting där framme. Och inte säga ett ord under gameplayen för det här. Okej, där är zombies här, men varför är den sådan? Today's the first day of the end of your lives. Jag vet inte, jag måste nog in och kolla här va? Tyvärr, känns det som. För att se så att jag inte missar någonting. Det kanske är en genväg, det kanske är en scenväg. Det kanske är vägen till toaletten. Oh gud, jag fick en kräla. Vad fan är detta? Oh, jaha. Crackpipe. Det var allt. Var det allt? En crackpipe. Jag vill säga, de är jävligt användbara faktiskt. Oh. Alltså det känns lite fel så här att jag har en massa jävla ammunition. Eftersom jag inte skulle göra någon typ av fusk...
på denna banan. Men jag menar, vad fan, jag spelade ju över 2 timmar på en bana och jag lyckades fan inte klara banjävlen. Åh, satans snutjävel med shotgun. Så att jag hade inte så mycket... Aj, vad fan! Fan, jag skulle inte kört den, jag skulle byta vapen innan. Mamma. Men det är att, vad fan, jag måste, den här, det andra vapnet är, fungerar inte på zombies. Och det här vapnet är dåligt mot alla andra. Men jag måste ändå köra den, för att det är liksom det enda som fungerar. Fan, jag har ingen dricka. Så att, ja, det blir det kanske ett lite längre avsnitt, vi får se. Vincent's gonna love this. Now, to get my ass to minimum safe distance before this thing blows. Tror inte det finns någon typ. Ja. Så går han helt jävla lugnt. Han har satt ett atomvapen och så bara... Animals or people too. Veterinarian hospital. Ah, shit. I forgot to rescue Champ from the pound. Hans hund. Ja, visst fan. Det är det som det går ut på egentligen, den här banan. Eller den här Apocalypse Weekend. Sådär, men vet ni vad? Det känns som att jag har klarat en bit. Nej, The Pound. Det är säkert en massa jävla zombiehundar jag ska slåss med. Nu ska jag ta en paus här så att ni får ha det så gött. Och glöm inte att trycka på gilla ifall ni tyckte det var kul att se mig få lite spö och spöa zombisar. Ni får ha det så underbart och tack så mycket för att ni hängde med mig. Och ha kul. Ah, satan vad trött jag är då.